Kan vi hoppa till nutiden? Yes. Så vi tackar dig med en applåd och så fortsätter vi med frågor till dig sen, men vi hoppar till nutiden. Mm. Så! Jättekul! Ulf Altins grejer, de finns kvar i Sköndal, tror jag. Ja, på hans kontorsrum där. Alltså, de beslagtagna sakerna. Fågelholkar och alltihopa står i hans... När jag var där senast, det var flera år sedan, då stod de där. Jag hoppas att de kommer hit. Här har vi en piratradiosändare från Visingsö, Ove Darén, 1965. Polisen var där ifrån Gränna över till Visingsö och tog den här och nu hamnar den här. Men vad som är ännu roligare är att vi har ett exempel med Alex Lak ifrån Södertälje och Stockholm och du visar, vad blev det av det här liksom? Politiken ändrades och nya vindar blåste och du har andra problem idag, är det inte så? Jo. Vi ger en applåd till Alex Lak! Tack så mycket. Ja, jag har själv sänt lite radio när jag var i tonåren jag också. Dock var det väl inte riktigt på den avancerade basisen. Och det jag tänkte tala om idag, det är lite vad som kom av piratradio. För som du sa finns det ju ingen marknad riktigt för piratradio. Och alla här inne i alla fall tror jag konsumerar någon form av entertainment. Och det kan vara film, ljud, spel... Allting. Jag tänkte börja med att presentera mig i alla fall först. Som sagt heter jag Alex. Jag driver en privat hemsida då, som har ett tv-show. Vi kallas för Nerd Productions som gör en liten spoof av tv-spel. Lite humorrelaterat. Och även en av, ska man kunna säga, Stockholms största spelsamlare. Så jag är väldigt insatt i tv-spelsvärlden. Men det är inte därför jag är här idag. Jag har varit ombedd för att komma hit och prata om hur det var att växa upp med när internet slog igenom för hemmadatorer och illegal nedladdning startade, bland annat. Så då tänkte jag bara att vi går tillbaka till ungefär där du sa att kommersiell radio kom in 93. Internet grundades ju någonstans på 60-talet, så det är rätt gammalt, men etablerades slutet av 80 och slog igenom på hemmadatorer framåt 90-talet, mitten där någonstans. När jag var liten i alla fall, jag var 10 år tror jag. Min mamma höll väldigt på mycket med datorer, den var väldigt tekniskt lagd. Så i kvarteret så var vi de första som fick tag på internet. Och det visste ju inte jag vad det var. Så mamma kom hem med en dator, ett litet modem. Jag vet inte, alla kommer väl ihåg 56K-modemen som lät som en liten ljudton som blev våldtagen ungefär när man slog på det. Och den satte igång. Och det var inte så mycket som fanns på internet då. Jag tror året var 96. Allt som fanns det var typ under construction, skyltar på varenda sida. Senare så utvecklades det här då. Hastigheterna ökade allting. Jag kommer själv ihåg att jag satt och kollade på små South Park-klipp. 99 tror jag va. Då var det 20 sekunders klipp. Det tog mig en halvtimme att ladda upp ett 20 sekunders klipp. Och jämför med det idag så får vi ju tekniskt sett en film i realtid. Så det är en enorm skillnad på hastighet. Åter tillbaka till då när jag var tonåring så kom det här då med MP3-format. Vilket var ett format då för ljud. Istället för CD-skiva som jag hade då. Jag hade själv även kassettbandspelare, en liten freestyle som jag sprang omkring när jag var 6 år. Men då kom ju det här MP3 och det tyckte jag var jättefantastiskt. Så jag började ju ta reda på lite hur det funkar, hur man skalar ner. Jag hade själv ingen aning om, men av någon anledning så fick vi tag i massa MP3-filer och började skicka runt bland vännerna. Oftast via floppy disk, som numera inte heller finns. Det här var då starten, tror jag, väldigt mycket på nedladdning. För det spriddes väldigt mycket via internet. Och det första som kom ut, vad jag kommer ihåg i alla fall, fanns säkert massa andra. Det var ju Napster, som man kunde tanka ner. Och det var mest då musik, i stort sett. Så vi tankade musik, men samtidigt köpte vi CD-skivor. Så att vi visste inte om de här legala termerna. Och det tror jag inte är någonting jag förstår än idag riktigt, till 100%. Sedan där så kom då DC++ hette det. Och det var då vi gick över till att tanka lite mer filmer och spel. Tyvärr så hade DC++ en nackdel att det bestod 90% av mest porr och virus. Så min mamma var ju väldigt glad på mina kraschande data varje helg. 2003 så gick jag gymnasiet och jag var väldigt stor, hade en väldigt stor CD-spelsamling.
som jag förde över då även till minidisk. Och det höll jag på med fram till ungefär 2005-2006. Då köpte jag min första MP3-spelare. Och det var ungefär i samma veva som jag upptäckte att sidan Pirate Bay hade kommit. Och det vart ju en grogrund som har ökat väldigt, väldigt, väldigt mycket genom de senaste åren. Och just det här med legal och illegal nedladdning är en väldigt fin linje. Du får ju absolut inte ladda upp filer till exempel. Det är mer okej att ladda ner, men det är ingen som vet exakt vart den här linjen går. Så, ska jag ta fram en lilla fusklapp här, ursäkta mig. Så i alla fall, det här med entertainment, om man säger så, att i dagsläget så konsumerar vi det via olika sajter. Vissa har det på telefonen, vissa har det på internetdatorer, vissa laddar kanske fortfarande hem. Men det har utvecklats till att vi använder Netflix, Spotify kom för ett par år sedan. YouTube har fått ett väldigt, väldigt uppsving de senaste åren och det är någonting vi använder rätt mycket. Och då är frågan så här, kommer vi sluta tanka illegalt nu när det finns gratis applikationer för det här då? Och vad är nästa steg? Så, men för att komma till punkt då var att jag driver som sagt och lägger upp väldigt mycket filmade klipp då med mina shower och sånt på YouTube och har en viss tittarsiffra per månad. Och i det här ingår ju då att när jag klipper ner mina och editerar mina filmer och allting så får ju inte jag tekniskt sett sno eller låna ljudklipp, låtar utan att betala för det. Det är ju någonting jag gör i alla fall och väljer. Men frågan är ju då här då, nu ska vi se, hur vill vi då att industrin ska fungera? Ska vi betala för allting vi har? Ska allting vara copyrightat? Men samtidigt ska allting gå på Spotify, där man kanske inte, artisten i sig, får inte ut lika mycket pengar. Och frågan är ju så här då, kommer vi fortsätta använda gratis nedladdning? Och varför gör vi det? Och det är en enkel fråga, det är för att det är gratis och att det är enkelt. Så, återigen. Vi måste ju försöka utveckla då hela det här systemet, eller inte just vi kanske, men vi får ju hoppas på att det kommer någonting som följer upp det här då, så att kunna stoppa det här så att alla kan bli nöjda och alla får pengar och betalt. Och det är det som jag tror är lite vad som har kommit av piratradio som var väldigt stort. Men som sagt använder man olika tjänster för olika format, om det är musik, spel eller film. Så det var lite av det jag tänkte prata om idag i alla fall och ja. Det var det. Tack så mycket. Du på internet. Du har ju en station där. Ja, precis. Se hur liksom en internetstation ser ut idag. Det skulle man din. Kunna göra. Ja, min ligger just nu på Google då, via en blogg. Förut var det en hemsida, men vi gjorde om formatet för att det skulle bli mer enklare. Sen går det att se liksom hur många som har tittat eller något sånt. Det är lite roligt att se om man jämför liksom med piratradio, hur ser livet ut för en sån som hur många som har tittat kan jag inte riktigt se här just nu. Nej. Dessvärre, men vi skulle kunna kolla lite snabbt om man går in på YouTube bara, hur det kan se ut med min kanal bland annat. Nu har vi då lite blandning då, eftersom att kunna försöka komma ut runt tittare så mycket som möjligt, så har vi ju engelska då. Som huvudspråk, men när vi är ute och gör, vi åker runt på lite mässor och liknande. Vi skulle kunna ta filmen här från Tekniska museet bland annat, som vi var och filmade för ett par veckor sedan då, gällande det här hjärtaspel. Vi får se om den tickar igång. Dra upp den lite högre. Tjena och välkomna ska ni vara till Nerd Productions, lite mini-avsnitt här av On The Road.
Idag så befinner vi oss på Tekniska museet uppe i Stockholm och kollar upp en utställning som heter Hjärtaspel. Vi kommer ta oss runt här lite och kolla på lite olika konstverk, inslag som enbart är fokuserat på spel. Så att, let's go! Jaha, då har vi lite tavlor här då. Bowsers Nemesis, Mario. En liten tolkning av, nu ska vi se här. Maria Sandberg har ju tolkat de här tre tavlorna. Först är det Mario vi har att se. Så det är en väldigt udda tolkning här av Sonic the Hedgehog. Faktiskt en av mina favoriter här inne på den här utställningen. Sonic med ett igelkottsface skulle jag vilja se i nästa spel. Och sen har vi en liten halvkinkig version av Link. Så det vi kan höra här i bakgrunden, det är då en ljudslänga från ett tv-spel från Mario. Jag vet inte om jag skulle vilja se honom exakt sådär i spelen, men jag tycker Mario det är kul inte helt ut och cyklar. Nu lyssnar jag inte så noga. Men det har jag ju en liten följgrej då, att aha, det är sånt det som jag får väldigt mycket arga mejl om, att jag använder deras originallåtar och sånt. Problemet är att det finns ju inte riktigt utveckling att jag kan sätta mig och komponera ihop det här 100% själv heller. Så det är ju lite copyrights-problem där och ha lite med piratrelaterat. Ja, senare då efter den första tv-spelskontrollen 1832 så insåg man att det här kommer då absolut omöjligt att genomföra då man inte hade tv-apparater. Så då kom man ju på en väldigt bra grej nere på bygden, att låta kvinnorna som ännu inte hade någonting att göra på dagarna låta sticka ihop olika bilder då av vad som skulle vara ett spel. Och så fick man då välja vad som skulle hända i nästa scen. Här till exempel har vi kommit in relativt långt i Link to the Past. Och det tog då ungefär 56 år att göra så långt in i spelet. Så nu, ja, ett år senare fick man reda på vart han gick sen. Om han släckte elden eller inte. Så, det är väl lite som sagt humorrelaterat vi gör i våran show och åker runt på olika ställen i Sverige och försöka komma ut så mycket som möjligt och filma som är spelrelaterat, samtidigt som vi gör vår huvudshow så ofta det går också. Så bygger på lite tv-spelsfakta och så här riktigt nördigt, onödigt vetande. Om ni har några frågor eller någonting så får ni jättegärna ställa det. Jag tänkte just på det här med analogin med piratradion och upphovsrätter. Jag menar, under den perioden så som vi sände pirat så betalade vi ju inga stimpengar eller någonting. Men det var ju någonting som kom automatiskt med närradion, vilket gjorde att närradion var ju en väldigt ökad kostnad. Även om det kostade för oss att bygga piratsändare, men det var ju ingenting emot närradiokostnaden, framförallt stimkostnaderna och friköpandet. Men det tycker jag, det, på något sätt så accepterade vi det för att få göra våran grej, så att säga. Va? Jag vet inte om det går att översätta till dagen. Jo, det gör det ju absolut. Och det är ungefär lite av det här problemet jag har idag med copyrightade grejer, till exempel. Om vi leker med faktum att jag får in kanske, vi säger 100 kronor för ett avsnitt då, i reklampengar då. Och så använder jag, vi säger, tre låtar i det här då. Nu är det i och för sig tv-spelsmusik, så nu är det inte så jätteelaka där i den branschen. Hade det varit att jag använde riktig artister, då hade det ju varit hus i helvete. Men, och så kostar den låten kanske, säg, 1000 kronor. Då blir vi uppe på 3000 kronor när jag dragit in 100 kronor på reklampengar. Och det är ju en väldigt stor kostnad om man gör många avsnitt som privatperson. Och jag är ju själv och driver det här helt och hållet och finansierar allting med mina egna pengar. Så att på något sätt känner jag lite att jag vill ju kunna få ut min vision utan att det ska behöva kosta. För det här är ju som sagt någonting jag betalar mer för än vad jag får in pengar på. Och sen vad skulle jag komma till? Samtidigt så, alltså det är ju en bra parallell däremellan, hur hela systemet funkar då. Och det är klart att självklart, använder du en låt ska du betala det. Det tycker jag också. Jag är själv musiker vid sidan av också. Försöker driva in lite pengar där också, men det beror på vilken form av användning. Om du visar för 2 miljoner tittare, absolut, men då har du en reklambudget som du får in kanske 10 000 kronor på. Då tycker jag garanterat, men har man, ja, det är en etikfråga tekniskt sett. Så jag kan inte riktigt ge något exakt svar på det, men som radiopirat så kämpar du för yttrandefriheten. Alltså du ville förändra medielandskapet. Men om du tar Pirate Bay som exempel, kämpar för en förändring i rättighetsstrukturen. Precis som radiopiraterna riskerade fängelse för
för att förändra yttrandefriheten. Det är ju två ganska fundamentala grundlagsskyddade frågor. Det är ju två väldigt stora milstolpar, tycker jag, i, om man säger så här, historien då, inom teknik. Absolut. Och där ser jag parallellen i alla fall. Ja, det är väldigt stora paralleller där. Och Pirate Bay är ju, om man säger så, 70-talets piratradio fast på internet med. Och det är det som har... Jag vet inte om ärligt att om Pirate Bay hade funnits om inte piratradio hade funnits först. Och åtminstone tror jag inte de hade kallat sig för Pirate Bay. Ja, det är nog en bra poäng. Ja. Hur gick det då? Alltså för närvarande så är ju Pirate Bay-grundarna på väg till fängelse och så vidare. Det är de också. Piratsändarna har ju sluppit mer än dagsböter i de värsta fall. Men vilka, å andra sidan har vi fri radio. Vilket slag är vunnet? I copyrighten? Jag tror inte att det är något slag som är vunnet överhuvudtaget. Pirate Bay ligger ju kvar. Och det tror jag kommer ligga kvar så länge de tillåter det att ligga kvar. Alltså grundarna, om man säger så. Och det är precis som du säger, att ja, Televerket på din tid, polisen, åker ut, plockar hubbar, plockar servrar. Men hittar de inte det så kan man inte göra så mycket. Då ligger det kvar. Och som sagt blir det ju större och större för varje dag. Så ju fler användare, det tror jag istället man kan dra en parallell till, att det gäller nog för industrin, som sagt, att hitta en annan väg och kommunicera ut till sin publik. Till exempel då Spotify och sådana tjänster liknande. Och för att, med handen på hjärtat, jag har ju laddat ner väldigt, väldigt, väldigt mycket både musik och film i mina dagar. Men just när Spotify kom, det slutade med att jag hade inte köpt en CD-skiva än idag nu på 7 år, tror jag. Och när Spotify kom så slutade jag faktiskt ladda ner och lägga in på telefon och använde bara den tjänsten. Så det är ett bra alternativ, absolut. Thomas, du hade väldigt bra kontakt liksom med de andra som fanns i eten då. Hur är det liksom när man jobbar med webb-tv? Liksom, har man koll och kontakt och har man samma relation liksom till sina konkurrenter eller medarbetare eller andra gängen? De andra gängen, absolut. Då gäller det först och främst att etablera sig väldigt mycket. Och jag har ju som sagt drivit min hemsida i bara ett års tid, så att vi inte... superstora än riktigt, och det får man ju se om det slår igenom. Men jag tror, om vi jämför med piratradio, kanske det var väl en envägskommunikation. Medan just på internet, det fina med det är att du kan lägga kommentarer, du kan skicka e-mail, du kan göra responsvideos. Och det är klart, det kommer in lite då och då, några kommentarer eller någon som gillar eller någon som hatar eller tvärtom. Så självklart så finns det en kommunikation, en feedback tillbaka från de som tittar på det. Jag tänkte från de andra liksom, som har andra tv-stationer. Ja, liknande. Alltså de andra gängen som producerar. Nu har inte jag speciellt mycket kontakt med andra som producerar. Jag har vänskapsgäng som gör, men det är inte riktigt samma genre då. Men självklart, det finns ju samarbeten med. Men det gäller ju som sagt beroende på hur mycket kontakter man knyter. Och som sagt, etablerar sig i den världen man håller på med. Så självklart, det är inte helt omöjligt att man tar kontakt med någon som gör något liknande, och sen kanske man gör en video ihop eller något. Och, ja, man delar på, om man säger, tittarna. Man lånar av varandra helt enkelt. Speciellt om man är inne på och gör samma sak just inom spel då. Eller musik eller film helt enkelt. Så att, självklart. Så då avslutar vi sändningen och så klappar vi händerna åt våra gäster och så fortsätter vi sen eftersnacket, det är det som inte ni får vara med om. Hej då!